Alltså du måste verkligen ha ett säsongskort. Alltså du måste verkligen ha ett säsongskort. Den där känns ganska bra. Ja, det är Glenn. Ja, tjena, tjena, tja. Säsongskort, ja. Då ska du ha flex, eller hur? Ja, men exakt. Det är typ som ett presentkort. Ja, och du väljer exakt hur du vill. På torsdag kör du sittplats med grabbarna. Och på lördag kan du köra grillbuffé i Livespot-baren. Och sen är det Smålands derby så kör du Västra Stå såklart. Minst 20% på lösbiljetterna. Och sen det viktigaste av allt. Du är VIP. Och så en sista sak också.